Sten kliver väldigt högt. Det är så läge här och då får hon en också gjort sitt första mål. Skulle nog vara överens med oss om att det där inte är optimalt. Nemecek. Nytt skott här och då är han två målskytt. Det är Gabriel Kohonen. Sen en helt powerplay sätter in från bänken också. Är det Nemecek. Kohonen tar skottet och då har han gjort hattrick i sin SSL-debut. Ja,